kom strax över 27 000 när det äntligen var dags för säsongens första Göteborgs derby. Gais mot Göteborg. Och det var en hel del tifo som spelarna bjöds på när de kom in. Och publiken, de bjöds på ett underbart Gais-spel i den första halvleken. Hedinsson hittar fram till Daniel Moraes med en glimrande passning. Tyvärr för Gais så är inte avslutet från Moraes lika glimrande. Där sker det 9:e minuten och vilken lucka det blir i Göteborg försvaret. Och Johannes varit lagets signum. Blåvitt att man har varit väldigt kompakta. Tobias Hussein har haft en säsong som har gått upp och ner. Och här borde han placerat bollen innanför ramen. Dini Jankulovski skär av lite grann och Tobias Hussein får se den där bollen smita strax utanför. Bra förarbete tidigare där, men avslutet inte helt hundraprocentigt. Gais spelade riktigt bra fotboll i den första halvleken. Fortsatte på samma sak i den andra. Och Sveriges hetaste armenier, Levan Pashan, hade ett bra skott som dansken Christiansen gör en strålande räddning på. Målvakten i Göteborg var väl egentligen lagets bästa spelare den här aftonen. Frispark för Gais i den 65:e minuten. Hittar fram mot Daniel Moraes och återigen så är dansken i vägen. Blandar och gav den här Daniel Moraes, blev utbytt till slut. Vände snabbt men får ingen fart på det där avslutet som man hade önskat. Och här ser vi lite prov på ett magnifikt Gais-anfall. Väggspel. Bollen till slut fram till Vandesson. Och vilken paradräddning han gör dansken. Kim Christiansen, Göteborgs bästa spelare i derbyt. Och det är han som ser till att Göteborg håller nollan. Och framåt händer inte särskilt mycket idag för IFK Göteborg. Det var ganska stereotyp. Thomas Olsson avancerar, får lite yta. Ett bra avslut, en bra räddning också av Dini Jankulovski. Gais var givetvis det laget som var mest missnöjt med att det här slutade 0-0 på Ullevi. IFK Göteborg ligger på en fjärde plats. Gais ligger 12, 5 poäng efter IFK Göteborg.